Skolpolitiken blir allt viktigare när vi väljer parti. Detta är en av flera tendenser som nya rapporter från Göteborgs universitet visar på. Det är sammanlagt 3 rapporter som ligger till grund för slutsatserna. 2 från valforskningsprogrammet och 1 från SOM-institutet. De 3 rapporterna innehåller väljarbeteende från 1979 och framåt. Det som är nytt i det här sammanhanget då är att vi har kompletterat de här tidsserierna med uppgifter från 2008, 2009 och 2010. Så framförallt skillnaden här i medborgarnas bedömningar mellan valet 2006 och 2010 kan vi uttala oss om. Och det är framförallt 3 trender i det här materialet som vi pekar på. Och det är dels att skolfrågorna bedöms bli allt viktigare bland väljarna i gemen och att de är särskilt viktiga. De uppfattas vara särskilt viktiga, de skolpolitiska frågorna, bland väljare som röstar på borgerliga partier i samband med valen. Så det är den ena trenden. Det här blir viktigare över tid. En annan trend gäller ju då bedömningarna av de olika partiernas politik. Och här kan man se att Folkpartiet har ett stort stöd och ett ökande stöd bland väljarna i stort, men särskilt bland de borgerliga väljarna. Och att Socialdemokraternas politik har ett lägre stöd än vad Folkpartiets politik har, även om det har ökat lite grann jämfört med 2006. Och den tredje slutsatsen här då, det handlar också om hur stor andel tycker att just skolpolitiken är viktigt när du bestämmer dig för vilket parti du röstar på. Och här är det särskilt viktigt då för borgerliga väljare, särskilt för väljare som röstar på Folkpartiet. Och inte lika viktigt för socialdemokratiska väljare. Mycket händer inom skolpolitiken just nu, konstaterar Maria Jarl, forskare vid Göteborgs universitet. Hon följer med spänning utvecklingen inför valet 2014. Folkpartiet och hela alliansregeringen gick ut till val 2006 på ett väldigt omfattande utbildningspolitiskt paket. Och många av de reformer som man har beslutat i väldigt snabbt tempo håller man ju nu på att genomföra. Och när man genomför så många olika reformer på en och samma gång så berör det väldigt många människor på alla nivåer i det här utbildningssystemet. Och olika problem då dyker upp under det här genomförandet. Så att det händer väldigt mycket just nu, och vi har kunnat se bara de sista månaderna att kritiken då mot regeringens skolpolitik har ökat på olika sätt. Samtidigt som oppositionen formerar sig på olika sätt. Vi har 2 nya partiledare, förnyelsearbete som pågår inom Socialdemokraterna och Vänstern. Och då är det ju möjligt att man försöker liksom återta kommandot i skolpolitiska frågor. Så jag skulle tro att Folkpartiets liksom tydliga dominans i de här frågorna utmanas. Både av partier inom regeringen men också då av partier inom oppositionen.